13 Sankt Eriksmässan i Stockholm öppnades av statsminister Erlander. Den ryska handelsdelegationen lyssnade med alldeles särskilt intresse, för det var första gången som Sovjet gläntade på järnridån och var med i det här sällskapet. En snölastningsmaskin såg sinrik ut, den var en produkt av de ryska vintrarna. Lastbilsformatet med manshöga hjul var ingenting för beskedliga svenska vägar, men dimensionerna imponerade onekligen. Inne i paviljongen dukades en annan sida av det ryska produktionslivet upp. En högst kapitalistisk parfymlyx, en västeuropeisk flärd som gjorde det där med kommunismens idé om likställighet mycket tilltalande. Fredstanken vädrades och kring en kraftfull Moskvafond riktigt knakade och brakade det av idoghet. Jo då, den fanns där också, den ryska kaviaren, en utsökt läckerhet. Men all vodka och champagne var förbjuden, ty vi nalkas ju den magiska dagen här i landet. Det finns bara saft och mineralvatten på mässan i år. Ja, lite världspolitik kunde man också spåra. Även amerikanerna hade nämligen mött upp för första gången på mässan. Världens två stormakter dominerade bilden. Amerika gick familjevägen och radade upp mycket blankpolerade interiörer, spartanska men naturligtvis mycket rationella. Far i stugan ägnade sig åt televisionen medan mor tryckte på alla knapparna i köket och öppnade dörrarna för smutstvätten direkt in i tvättmaskinen. Men hon blev avskedad dagen därpå för hon var för vacker för att vara amerikanska, så nu vet man det. En inblick i amerikanskt kvällsliv mellan unga makar fick man också. Inga rullgardiner erfordras.